välkommen till Santres sanatorium. Jag tänkte jag ska berätta lite historia när vi går in. De börjar med sanatorium här 1907. Och första sanatoriet stod efter grusbilvägen där. Där skogen börjar på höger sida. Där stod första sanatoriet. Och den här byggnaden började de bygga 1928. 9 september 31 var det invigning här. Det passerade drygt 30 000 patienter och hälften klarade sig. Och när folk dog så opererade de bort lungorna på dem och så brände de. För de trodde de kunde hålla smittan nere på det där sättet. Och du ser skorstenen här. Den har de murat ner en 15 meter. Så den har ju varit nästan dubbelt så hög. Det var för att få bra drag och få lukten ur byn fort. Och här i början när vi kommer in här så finns det en finns den här brännluckan där de brände lungorna. Oj. Så att det var deras sätt att och hålla smittan nere. De visste inte om att, ja, eller visste säkert, det gjorde de. Det var den långa exponeringen, utandningsluft som gjorde att folk smittades mest. Så att de har bränt en hel människa, det var en 7-årig flicka som var så smittad, så de brände henne hel. Hel, oj. Hel, ja. Och det är i första pannrummet, första gamla pannrummet, så vi ska få se vart den är. Okej. Så att nu går vi in. Nu går vi in. Ja, pannor kanske. Och så drar jag alltid igen, så vi får vara i fred här. Mm. Och sen när ni ska ut så reglar vi bara så. Okej. Okay. Jag ska justera att de har varit och slitit och sparkat och ska lava här lite. Att de ska bara förstöra? Ja, ja precis. Jag ska sätta, vad heter det, chatting så här så att det är stabilt. Kan vara en bra idé kanske? Ja, precis. Får man veta det. Vi kan vara möten. Och här inne är den här brännlugnen. Eller brännluckan där de kastar ner lungorna. Nu är den full av isolering för det har varit ett kallhål på slutet. De brände lungor och blodiga sängkläder som inte gick att tvätta och sånt där. Alltså vad de trodde var smittorisk brände de här. Och flickan de brände, nu brände de där nere i pannrummet. Okej. Okay. Ja. Ja, det är helt klart ett hemskt ställe. Här var det smedjan där de svetsade och lagade. Och här är det. Här nere var det kyla och sånt. Därför köket där ovanför här. Okej. Okay. Och vi kan... Vill ni se den här av pannrummet? Ja, det vore jätteintressant. Oj, här var det. Ja, här kan det vara lite fuktigt halkigt. Ja. Jag brukar säga att tippet upp, kippa ner. Exakt. De körde fjärrvärme härifrån till alla hyreshus, herrgården, läkarvillan. Allting sköttes härifrån. Så de eldade ju, de hade ju vedeldning först. Och så kom de in med vagnen, det är så här räls här på backen. Och här ser man gångarna. Och de kom in med vagnen. Ja. Kom in ena vägen och ut andra vägen. Och så var det här växlar. Känner ni året reser sig? Aha. Det här är en växlar. De red vagnarna. Så var det typ sådana här Indiana Jones-vagnar som var knäffade. Ah. Här står vagnar. Ja, gåsigt. Men det är nog bara för att det är mörkt. Ja. Ja,
och så ut till andra vägen. Och det här är första pannan där som... där de brände den här flickan. Det här är alltså där de brände flickan där? Flickan, ja. Och det här är pannan där de eldade så att det var varmt där i luckan där uppe. Så vi är nedanför där. Okej. Alltså... det, som sagt, det är inget trevligt ställe. Nej. Ja, precis. Och så finns det luckan till här. Och... ja. Det är ju det där sen att hitta ut. Jag kommer ju inte komma ihåg vägen. Ja, ja, det är väl. Det är bara de här blåa räckorna som vi får gå. Okej. Om vi ska ner hit igen. Ja. Det lär vi få se. Ja, precis. Det här är lite marmat med beredare. Ja. Välskummer. Sista tiden var det, vi såg ju huset där. Ja. Det var sjövattenvärme, så ligger en halv mil slang med sjön. Okej. Okay. Sen spritblandning och så använder de sjövattenvärme. Oj. Det är inget ställe för människor som ser dåligt. Vad sa du? Det är inget ställe för människor som ser dåligt. Nej, vad var det? Se vad man sätter. Det är så. Det kommer på min huvudbyggnad. Här blir det varmare. Ja, här kändes det på en gång varmare. Så hör man alltid det här, om det är tyst. Ja. Det där dörren, folk brukar bli rädda, den är lite sen. Okej. Kommer ju skita knäck. Ja, precis. Många skriker till när den här stängs. Som sagt, vi är inte någon van att fara runt på sånt här. Det är vår första ställe. Det här var då receptionen under rehab-tiden. Okej. För de höll på med sanatorium till... om man, vad tycker du att vi ska sätta den? När Laxton var hit så hade de mycket kontakt här. Här. Alltså i den här gången alltså? Ja, precis. Okej. Okay. Ja, det är bara att sätta här. Ja, men då placerar vi ut den. Jo, egentligen skulle ni sätta den här så att... ja. Kan vi göra det nu? Ja, det kan vi göra. Om du tar över filmkameran. Filmar ni än eller? Filmar du än? Ja. Ja, okej. Okay. Du vet, vi tar med allt. Ja, okej. Okay. Det behöver jag. Jo, det kan. Jo. Alltså, egentligen skulle vi... jag gör det med så sätt. Så det är öppet hela korridoren. Precis, ja. Så det här är mycket aktivt. Ja. Är det här kommer folket till och sådär. Här står det lite. Ja. Då måste jag ju filma. Ja. Ja, det här är bilden på herrgården. Och 2011 så vann det min villa som röstning till Sveriges vackraste hus. Och den är inte de där färgen, den är gul och vit. Väldigt fin. En familj från Skåne som har flyttat dit och bott där i 17 år. 15-17 år har de varit där. Trivs jättebra. 480 kvadrat. Ja, det var en herre som hette
överste Bergman, Carl Otto Bergman. Han flyttade hit och började med fjällkor och sånt. Och han hjälpte bönderna här. Och den här mannen, allt han tog i så var det guld. Han var helt enorm. Och så Jimmy, han delade med sig. Han har Ronny har varit i Gällivare, han har byggt Fjällnäs i Gällivare. Och han har måsar utanför. Och så i Luleå när man står på trappan i domkyrkan här. Och så kollar man över vägen på höger sida, så ett stenhus där som han också har byggt. Och så har han byggt en herrgård här i utanför Harads Boträttsfors. Och han var intresserad av gruvbrytning också. Så han for upp till Malmfälten och jobbade på nätten och köpte andelar. För gruvorna tillhörde engelsmän och kanadiker förut. Köpte han andelar, till slut fick han majoritet och så rättslig väg så körde han dem ur landet. Och då ägde han gruvor och så ville han sälja det till svenska staten. Och så sa de i Stockholm att folk här uppe har inte intelligens att bedriva gruvdrift. Så det tog 5 år innan lyckades sälja gruvorna till svenska staten. Och tack vare den här mannen så är LKAB svenska. Det är intressant. Ja, han var helt enorm den här gången. Och han hade växthus här. Han odlade vitruvor. Han for till Paris och tävlade med sina grödor. Han var med och byggde järnvägen från Luleå upp till Malmfälten. Okay. Och så hade han ett mål. När drottning av England hade sin födelsedag så skulle första malmtransporten komma med tåg till Luleå hamn. Och så hade han anställt mycket utlandshjälp och sånt där. Och många byrar hade han bara lagt rälsen på Anders Larv och så fick ju bära locket under flera veckor innan det kom. Men på hennes födelsedag kom det här malmlastet till Luleå. Och drottningen av England hade inte en aning om det. Så det var ett mål. Och så var han lite fåfäng också. Han var en av de första som hade elektricitet. Och så han visste när tåget kom. Så tog han på knappen så här grabbar lyser. Så han var helt enormt. Så att googla på honom. Kolla på dig, det är mycket att läsa om. Och var driftig, väldigt driftig. Kan tänka mig. Ska vi gå ner till källan? Nu ska vi ner till den läskiga delen. Eller det kanske är här det är den läskiga delen. Det är här. Okej, vi ska gå till sista bilen. Här är ganska fränt, det är så här. Några steg till då kan det lukta häst, så har kommit till kurvan, luktar upp parfym. Där såg olika dofter här. Okej. Okay. Intressant, synd att man inte känner dofter. Här luktar det häst. Ja, faktiskt. Här luktar det parfym. Jo. Känner du? Absolut. Ja. Det här var sjukt. Ja, visst är det. Det här är jättesjukt. Bara på 2 meter. Alltså det luktar parfym här. Ja. Först häst och så parfym. Känner du det? Ja. Inte så starkt men... Ja. Oj. Här har vi starkt. Shit. Det här... Ruga. Jag hatar kakelväggar. Gör det? Jo, jag vet inte varför. Okej. Okay. Ja. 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 Vad heter det? Vad var det? Det var jag som trampade på ett glas här. Jag har lite bilder att visa. Ja. Visa gärna till kameran. Ja. Kanske vi gör sådär. Att folk har ju fotat mycket när de har varit in här och så får jag bilderna. Mm. Och så är det en tjej som fotar här och så åker de hem och så tittar de på dem, zoomar och sånt där. Och så sa hon, alla kollar på den här bilden. Jag kan visa, ni ser
De här baljerna. Ja. Man ser på fotot här. Står de där, jag vet inte, jag går och filmar med ljus. Så. Och så... Men, Oj. Ja. Jag förstår det så här. Åh, jävlar. Åh, shit. Ja. Det ser ut som ett ansikte. Ja, det är den kvinnan som står här inne. Mm. Mm. Jag hoppas att det kommer med till dig. Och så var det en kille som fyllde 10 år. Han var här förra sommaren. Och hans, han ville ha födelsedagspresent och gå i sanatoriet. Mm. Och så gick de in. Där är 10-åringen. Och hans lillebror. Oj, hans lillebror. Nej, det är det. Och så går det skrönor om en flicka som går här. Och så ser man spegelbilder på lillebror här. Mm. Den där har flätor. Mm. Ja, det är creepy. Alltså, det är bara lite läskigt. Mm. Och så finns det högst upp i det finns en lektionssal där barnen gick i skola. Mm. Så guida är ett gäng som där är min lampa som lyser i taket. Så en kvinna som fotar från parkeringen. Mm. Och så var de här två figurerna där. Oj. Kolla, så här gammeldags klädd. Ja, det är sådana där, som de hade på typ 50-talet. Ja, precis. Just. Ja. Nu vart det bättre. Ja. Mm. Om man zoomar in så ser man att hon blundar. Ja. Och så här bredvid så antagligen så är det lärarinnan som står bredvid. Du ser det så två personer korta. Jajamän. Mm. Det syns tydligt. Ja. Så att ni kommer få se den här också. Ja. Alltså klassrummet, inte bilderna. Figurerna. Det kanske inte är något annat. Ja, precis. Ja. Är det kallt? Mm. Alltså. Vattengympa och sånt. Och det här var ju färdigbyggt 84. Så det är ganska nybyggt. Eller, det är inte så bra. Oj! Det var en sån. Ja. Ja, så är det lite synd att det står och faller. Ja, det... Man skulle ju faktiskt kunna öppna typ något pensionat eller någonting. Ja. Kommer du hitta det ut sen, Karin? Jag tror inte att jag kommer... Oj! Alltså, det här var ett lustigt rum. Det liknar... En liten gympasal här. Det liknar idrottssalen på Vitåskolan. Jaha, okej. Lika stor. Ja. Man fick så här... Hemkänsla. Ja, hemkänsla. Ja. Jag måste filma så att jag får med hela. Vilket rum skulle du anse är värst i det här stället? Det är så olika, så det är olika våningar. Alltså det är, om man säger tredje våning, avdelning 5. Mm. De som, när det var rehab-tiden, då använde de bara två våningar. Okej. Okay. Avdelning 1, 3, 2, 4. Och avdelning 5, det var ju, de bar upp möbler och sånt där som inte användes. Ja. Och de som bodde på avdelning 3 sa alltid åt morgonpersonalen att kan ni säga åt folk, de som bor där uppe, att de inte håller på att möblera hela nätterna. Så sa de att ja, det är ingen som bor där. Okej, okay. Så det kan man höra alltså? Mm. Så att det var rörelser. Ja. Alltså jag känner mig faktiskt hemma just i det här, men jag vet inte varför. Jag gillar det. Kanske vill stanna här. Nej, jag så hemma känner jag mig inte.
Vad är det här för lokal alltså? Det här är matsalen för patienterna fick sina måltider. Okej. Frukost, lunch, middag. Och de som inte orkar fick på sina rum. Det är också öppen. Ja. De har brytt sig in i den här avdelningen och jag har stängt av den. Alltså det borde ju typ, om du får tag i dem, bara anmäla dem. Jag ringer mig till här. De har inte tagit sig in. Har du någon vaktmästare här eller? Ja, det är jag där. Det är du. Mm. Det är bara du. Det är bara jag. Det är inte så bara allt. Nej, det är ju inte det. Jag menar, du släppte in mig och Karin. Ja, här är storköket. Ja, jag går bara runt här och filmar medan du pratar. Bara för att ni ska veta vad det är för intelligens på folket som kommer in. Ja. I den där? I den där. Vad äckligt. Du kanske inte ska filma dig just. Nej. Vi skiter i det. Ja, vi skiter i det. Ja, det kändes inte som att våra tittare vill titta på det. Nej, precis. Carl. Det här är festivitetssalen. Ser du vad jag kan, Allan? Blir du lite impad? Ja, jag var här. Här hade de mycket fester. Det var så mycket elände som de hade. Ja. Ödelskapsfester, adelsfester, rumsfester som de hade. Och så hade de mycket, det kom ju artister och underhöll dem. Snoddas har varit här. Gunnar Wiklund har varit här. Det gamla legenden, ni kanske inte vet vilka det är. Vem? Snoddas. Nej, jag känner inte igen. Flotta kärka, Hadderian. Ja, den. Den har jag inte hört. Han har varit. Nej, jag är inte lika gammal som ni. Som ni? Att jag måste komma och filma och visa hur mycket de har hett sönder. Ja. Det är här de har. Öppna den här. Så ser man här. Ja, alltså kolla vad ni har gjort. Vilka kräk. Det känns lite. Jag menar, det här är faktiskt såna här saker som borde få vara kvar. Precis. En sån här flygel är värd mycket pengar. Ja. För de som tycker om dem. Och så visar de film här. Ja. Det är 2 gånger i veckan. Det var filmprojekten där uppe. Ja, precis. Så folk som bodde i byn fick komma och se en film för en femma. För en femma, det var jävla billig bio det. Ja. Kyrkan.
Det var en jättestor kyrka. De hade minnesgudstjänster för alla som dog, allt runt här. Det fanns inte kyrkan som gjorde det här, men ni ser det lite extra finare. Gister och ett altare och svärdar och gudstjänster. Alltså väggarna liknar kyrkaktigt. Ja, det är ingen kakel här. Nej, det är ingen kakel här. Det är dagens ord, kakel. Eller som hörde och säger kakel. Ja. Projektor. De visar filmerna. Totte filmer och alla gillar. Kanske man ska gå in då. Ja. Projektor. Där. Avdelning 7. Jag ska visa ett rum som hade ett filmteam här som gjorde en film som handlar om hur de tog hand om soldater under andra världskriget. Så gjorde de i ordning ett rum där de hittade sanatoriets äldsta säng. Och gjorde som en vårdsal. Och det är väldigt fint att vi får se det. Ja. Varför zoomar den hela tiden? Den zoomar ju ut hela tiden. Det var det faktiskt väldigt fint. Han har ju min klassiska sjukhussäng. Ja. Den här är från 40-talet, den här sängen. Är det här Bibel eller någonting? Är det film? Ja, den satt i äldre ögon. De där känner man ju igen. Mm. De har ju haft dem ganska nyligt. Sådana där stolar har man ju sett ganska nyligt. Ja, precis. Ja. Det finns ju moderna praktiker. Ja. Det här var faktiskt ganska fint rum. Ja. Fin utsikt också. Ja, jag tänkte att du ser på utsikten. Här behöver man ju ingen ficklampa. Vad kostar priset per natt? Nej, det kostar inte så mycket. Okej. Okay. Det är nästan gratis. Nästan gratis, ja. Då vet ni, de som kommer titta. Precis. Mm. Jag ska gå in där och filma lite grann. Kakel! Nej. Inte kräkas. Jag tänkte att vi skulle gå och upp i. Så ser ni här. Bäst av 12. Mm.
ställer mig så här så... Ja, passa den. Slå huvudet. Ja, nej, det är, jag är för kort. Ja, jag berättade tidigare, min syster då, på de 19 där bort. Mm. Hon var här 98, för fibroskador och sånt där. Så lärde hon känna en tjej från Gällivare. Hon bodde i det här rummet. Och de var i samma ålder, så de mixade upp sina måltider ihop och sånt där. De var här 5-6 veckor. Och så sista dagen när de skulle föra hem så sa den här tjejen att jag har haft nattlig besök nästan varje natt här. Och så ser hon att jag har haft karl på rummet. Och så inte riktigt. Nästan varje natt så kom en flicka i den här storleken. Satte sig i foten och tar henne i säng och så spydde hon och så försvann hon. Och ser hon frågade, var det inte äckligt? Ja, det var så här ruskigt i början. Men sen när hon inte kom, då sa hon nej. Och så får kom min syster på besök här för 2 år sedan, 3 år sedan. Så var jag så på, så var jag runt och tittade och sa, det har inte stått någon säng här. Så sa hon att sängen stod så här. Så jag burde hit en säng, fan någon vill sova över här. Så det är helt okej. Jag kan sätta våning sen, kan jag sova. Det är aldrig fel med våning sen. Jag hade hit en tjej som kände av mycket sånt där. Kom hon in hit och riktigt så här och så satt hon så där och så började hon må illa så hon kunde gå ut. Ja. Hon kände av det så mycket. Mm. Och så på vissa ställen så bara grinade hon och fixade ont i kroppen. Ja. Lyckligtvis har inte jag känt någonting sånt än. Lyckligtvis har inte jag känt någonting sånt än. Nej. Får vi se senare på familjen. Säg inte så där Allan. Oj! Ja, klockan är alltså 12:15 just nu. Ja, det där är ju lite fel. De här vagnarna är så här kläder. Ja, kläds. Ja, vädra kläder. Vänta, det är en brandvagn där va? Jo. Ja. Jo, jag har den. Den är äkta. Den är äkta. Den har du fått ha i fri i alla fall. Ja, den brukar rulla lite här och där. De brukar leka med den. Mm. Jag har låst in vissa grejer så här. Mm. Nej, men nu har vi gjort lite bra reklam för dig. Här har du en toalett till. Ja. Måste ha de runda fönsterbordet. Det var längre dit att jag måste kolla. Vänta. Följ jag er till våran kamera. Yes. Och så kanske vi börjar. Ja, så kan. Jag kommer att gå i bilden. Men nu. Åh, fy fan. Åh, dra åt helvete. Det är med fiskmåsarna. De har sina barn här. Kolla, det är så här kvälls. Kolla. Det där rådnar den. Mm. Och det regnar och solen. Mm. Hej pippisar. Alltså. De har sina barn här. Vänta. Finna sagt. Jag har gjort det. Jag måste bara. Alltså, vet ni hur höjdrädd jag är? Och kolla utsikten. Filma runt hela vägen. Här skulle jag vilja stå en kvälls, alltså när det är svart och se stjärnhimlen. Ja, du ska se när det är stjärnklart. Mm. När fullmåne. Det är maffigt. Det, ja, jag måste nog bara vara här. Och även när det är oska är imponerande när det är... Det kan jag tänka mig. Mm. Alltså jag skakar av min höjdrädsla. Det kom bara mörka moln här. Mm.
Här uppe så jobbar en man. Han gick upp i tornet. Han visste när tågen skulle komma. Okej. Okay. Och så gick han upp och såg han för att tågen stannade vid järnvägsstationen och skulle borta. Ja. Så såg han om folk klev av. Så skickade han ut rorsmän och sånt där och hämtade dem. För första tiden fanns det inte riktiga vägar hit. Uh-huh. Och så på vintern med häst och släde. Senare kom i vägarna hit. Så han hade ett högt uppsatt arbete här uppe. Och så fanns det ingen brandflyg förut, så man ser ju långt. Ja. Så om det brann i skogarna i närheten så tutar ni den där. Och skickar ut kvinnorna och karlarna i byn och släcka elden. Och fast de var lungsjuka så gick de hit upp och tog sig en rök. Alltså Allan, du som inte är höjdrädd, skulle du kunna ställa dig längst fram och filma vad folk ser? Jag är för höjdrädd. Jo, jag ska visa bara. Folk gick hit upp och här finns det namnteckningar. Här är en från 1941. Och här är från 1940. En Lulebo. Det finns massor. Det var bättre så kanske. Alltså. 1940. Ja, precis. Jag kan filma så här runt. Här är entrén där nere. Skorsten är nästan jämnhöjd med skorsten. Ja. Fantastisk solnedgång. Det räcker här. Så, här är en nervös kille som hatar kakor. Jag bara njuter att stå här. Alltså saken är den. Jag är jättehöjd. Vad är det för roligt ton? Horn? Det var brandlar. Ja, alltså vilken... Vilka berg. Alla samhällen hade ju så här tutor. Varje måndag klockan 11 ringde de i alla byar och samhällen där de hade brandbekämpning. Där de hade brandbil och sånt. Okay. För de hade en garage där de hade en väg. En Volvo 147. Ja, nej, jag kommer inte ihåg. Jag hade inte några ramlar här.